Det syns ingenting. Fort, fort, fort. Du får... Du filmar det, eller? Ja. Jag har inte kalibrerat barometern på den. Men du ser den när du söker den, eller? Det är studiet bara. Det är lite mörkt. Någonting jag inte säger på film. Det är svårt att se. Alltså. Jag är inne med lamporna. Ser man den bättre? Jag har hyfsat eller vad? Jag tar in den hit. Jag vet inte vad fan den bästa precisen håller i någonsin så. Kolla in det här. Gud, jag kom på en smart sätt. Vi vänder oss om och tar vi istället med lampan med ryggen. Så har man kanske bättre. Ja, kolla in den. Nu rör jag inte säkert. Det är lite jävligt. Den backar lite nu. Jag har fortfarande inte rör sajtet. Det kan vara så exakt, det bara på den håller sig inom 30 cm ruta liksom. Nej, nu ska jag röra sidekick för första gången till det. 2 minuter. Jag släppte ju sidekick. Sen är den fint där borta. Det är säkert igen. Mm.
helt okej. Okay. Det är precis nog även när jag gör något. Och så andra.